Välkomna till Pingstkyrkan idag och den här gudstjänsten vi ska fira tillsammans. Det är supersöndag kallar vi det. Det är för alla åldrar och det är vi i barn- och ungdomsrådet som har hand om den här gudstjänsten. Och vårt tema idag är Bibeln. För i vår församling har vi ju som mål en utmaning att så många som möjligt ska läsa igenom hela Bibeln under det här året. Så därför tyckte vi det var bra att ha tema Bibeln idag. Minnesversen idag är en välkänd vers som de flesta av er kan utantill. Det är från Psaltaren 119 och vers 105. Och jag tänkte att vi ska läsa den tillsammans. Vi får se om den dyker upp på tavlan. Men jag tror att de flesta vet vad det är för vers nu som vi ska läsa. Där kommer den. Då läser vi tillsammans. Ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Och det handlar ju om Bibeln. Att Bibeln är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Också, precis som Guds ord är mina fötters lykta. Vi ska börja och be en popcornbön, tänkte jag. Förut hade jag ofta popcornbönen, men nu var det länge sedan jag gjorde det. Och jag vet inte om någon annan har gjort det på länge heller. Det är så att man bara ber mening eller två. Och tacka Gud för någonting, tänkte jag nu i början. Så om du vågar så be gärna bara en mening. Så blir det som att det är popcorn som poppar upp från olika ställen. Tack Jesus att vi får upphöja ditt namn idag. Och Örjan hjälper oss med sång. Ska vi faktiskt sätta melodi på den här versen som vi läste nu? Det leder mig på alla mina vägar. Ditt ord,
som kom på 80-talet, tror jag, att det är helt fel då. Det skrevs många musikaler och så om Bibeln. Och det finns en sång ifrån en musikal som heter Bygg inte hus på en sandig strand. Om ni kommer ihåg det. Så jag måste ha någon hjälp för rörelser. Kommer ni ihåg rörelserna? Det var ett tag sedan vi sjöng den här. Var är min fru? Jag tänkte hon skulle vara med. Rörelserna bygger inte hus, Lotta. Kom igen. På en sandig strand bygger inte hus på grus. Kanske verkar det okej. Okay. Jag tror det är så. Men en dag du ångrar dig. Du får bygga huset en gång till. Ska vi ta från början. Bygg inte hus. Bygg inte hus på grus. Kanske verkar det okej. Okay. Eller så. Ja. Men en dag du ångrar dig. Du får bygga huset en gång till. Du måste bygga huset. Nästa bild, tack. Jag skulle få nästa bild, tänkte jag. Du måste bygga huset på ett berg. På en stadig grund som inte rubbar sig. Rubbar sig, ska det vara. Så när stormen piskar på, har du frid i huset då? Bygg inte hus på en sandig strand. Bygg inte hus på grus. Kanske verkar det okej, okay, men en dag du ångrar dig. Du får bygga huset en gång till. Du måste bygga huset på ett berg. På en stadig grund som inte rubbar sig. Så när stormen piskar på, har du frid i huset ändå. Jag sänker det lite, för det var lite högt. Ta den en gång till, är du med nu? Bygg inte hus på en sandig strand. Som ett regn till en törstig jord, som ett ljus ut i mörkret, så är Herren en sol. Nästa sång, tack Anders. Som en sol över fruset land, som ett regn till en törstig jord, som ett ljus ut i mörkret, så är Herrens ord som en sol. Swishnumret kommer på väggen. Om du har kontanter så ger du det på vägen ut sen efter gudstjänsten. Och jag tänkte berätta vad som hände i... Det är så att det kan ju ändra sig under veckan vad som händer. Så att titta alltid på hemsidan. Som till exempel idag så är det ju inget fika
efter gudstjänsten. Utan vi firar gudstjänst och sen får man fika hemma idag eller på stan. Så det är bra att vara uppdaterad på hemsidan, för det kan ändra sig. Även om jag säger någonting idag så kanske inte det stämmer sen. Men nästa vecka så hoppas jag det här stämmer. Men det är tisdag klockan 19 är det bön och samtalskväll på Café Shalom. Och sedan är det lunchbön 2 dagar, både onsdag och fredag klockan 12. På onsdag Kristinebergskyrkan och på fredag här i Pingstkyrkan. Det är ungdomssamling på fredag klockan 18. Torsdag 19 står det bön och frågetecken, och det vet jag inte än om det är fortfarande frågetecken där, men ni får titta på hemsidan om det, tror jag. På lördag klockan 19 är det bön och lovsångsgudstjänst i Hamnkyrkan. Och nästa söndag är det gudstjänst här när Benjamin Nordvall ska predika. Och på kvällen är det samtalskväll i Ekeshov klockan 18. Det är mycket som händer nästa vecka, men det är ekumenisk bönevecka då. Så ha koll så att det stämmer. Sedan tänkte jag säga det här, men det kanske återkommer till det. Men några stycken tror att om man sitter precis här framför kameran så kommer man med på film, men det gör man inte, utan det kommer bara estraden med på film. Så man behöver inte vara orolig var man än sitter i bland publiken. Så tänk på det, att det spelar ingen roll var man sitter, man kommer inte med på film. Om man vill får man komma fram här. Så ska vi sjunga någonting. Herre ska vi sjunga. Och det är ju, man får ju ta swisha där under tiden till kollekten. Se, jag vill bära ditt budskap, Herre, av hjärtat sjunga ditt lov och pris. Med glädje vill jag ditt ord förkunna, som gör den svage vis. Gud, låt ditt ord i mitt liv få råda, att andra där din kärlek kan se. Jag låt ditt ord i mitt liv få råda, då kan din vilja ske. Ty om ditt ord med mitt liv jag döljer livet som du oss ger. Som Jesus kom att oss uppenbara, då han till oss steg ner. Gud, låt ditt ord i mitt liv få råda, att andra där din kärlek kan se. Jag låt ditt ord i mitt liv få råda, då kan din vilja ske. Gud, låt oss känna din andes ledning, så att vi vet att din väg vi går. Låt elden brinna i våra hjärtan till dess vi målet når. Gud, låt ditt ord i mitt liv få råda, att andra där din kärlek kan se. Jag låt ditt ord i mitt liv få råda, då kan din vilja ske. Jesus, jag ber dig för de gåvor som vi har gett just nu. Tack Jesus att de ska användas på bästa sätt i ditt rike. Tack att vi får ha en församling där vi får träffas och ha gemenskap med varandra och stötta varandra och be för varandra. Jag tackar dig Jesus. Amen. Nu är det dags för ett drama som är dagens predikan.
Den fjärde Mishmana, den femte Jeremia, den sjätte Isaiah, den sjunde Eliel, den åttonde Johanna. Nu får de ge sig. Den nionde Elfabad, den tionde. Nej. Hej. Hej. Vad läser du? Jag läser Bibeln. Det är så spännande just nu. Jag kan nästan inte lägga ifrån mig den här idag. Alltså. Är det verkligen så spännande? Ja. Jag läser nämligen också Bibeln. Det är inte så spännande. Varför se? Vad har du för en gammal Bibel? Vad se. Oj. Ja, men det där ser inte ut som det är så lätt att förstå. Vilket gammalt, väldigt gammalt språk i den här boken. Nej, det där var ju inte det lättaste. Men du, jag ska visa dig en annan bibel så kanske det blir lite lättare. Okej, låter bra. Jag tror jag tittar min stora bibel idag. Wow, vilken stor bibel! Har du sett? Har du sett vad många böcker här är också? Och så många färger. Ja, så mycket färger med. Alltså, och vet du vad, Benjamin? Nej. Det är inte bara en författare. Det är faktiskt ungefär 40 stycken författare. 40 författare, wow! Och den är skriven under en jättelång period. Den första började skrivas ungefär 1500 före Kristus. Och så håller man på att skriva till ungefär 100 efter Kristus här. Oj, det är 1600 år. Visst är det maffigt, va? Och du sa färgerna, ja. Ja, för man brukar dela in Bibeln i olika. De här röda böckerna som man ser, det är mycket historiska böcker. Ja. Och så fanns det några visa kungar här. Och de skrev de här gröna som är de poetiska. Det är jättemycket smarta, kloka tankar här man kan läsa om. Wow. Så mycket tips, alltså. Och så har vi ju blåa böcker med. Och det är massa profeter som har skrivit om. Och där nere har vi en faktiskt också. Och här har vi massa brev också. Skrev de brev? Ja, det var brev också folk skrev här. Wow. Ah, vet du vad? Jag tycker egentligen du ska ta öppna en bok och se vad som finns. Finns saker här? Får jag öppna en bok? Ja, är du nyfiken? Ja, ja, wow. Vad spännande, vilken ska jag ta? Det här var en levande bibel verkar det som. Jag börjar med första boken, okej. Första Mosebok. Det är ju liksom nummer ett. Jag menar, en orm. Första Moseboken. Den allra första boken i Bibeln. Den berättar om hur Gud skapade allt. Hela världen. Och allt det vackra, alla djuren. Och till slut skapade han också människorna. För att han skulle vilja älska dem och ha gemenskap med dem. Ja, det känns bra att vara människa, eller vad säger du? Ja, visst var det. Spännande. Kommer det bli av det här? Ja. Massa träd och djur också. Alltså, djuren är inte här idag tydligen. Nej. Ja, precis. Ja. Hallå! Adam och Eva. Ah, jag som är Gud. Ah, vad fina ni är. Är så. Bra det blev när jag skapade dem alltså. Wow. Vet ni vad? Ni får hela den här fina världen. Och ni ska ta hand om dem. Om den. Ta hand om alla djuren och se till att allting blir, att det ska vara fint och bra här. Absolut. Men det är en sak. En enda sak. Ni får inte äta av det här trädet, kunskapens träd. Nej. Ja, för att om ni äter av det trädet så kommer ni få lika mycket kunskap som jag har.
jag vill ju att ni ska vandra i gemenskap med mig. Så ät inte av det trädet, va? Men det är fixat. Absolut. Ja. Sanna. Ja. Där finns det. Ja, ni har en massa andra träd att äta av, ja. Ja, det är bra. Jag gillar er, Adam och Eva. Härligt. Vilken fin gemenskap vi ska ha här på jorden. Jajamensan. Här kommer den lilla ormen. Ja, ha, ha. Va? Lyssnar ni verkligen på Gud? Nej, det behöver ni inte göra. Ni vet väl att om ni äter av den här trädet så blir ni lika smarta som Gud. Och det vill ni vara, va? Då kan ni bestämma själva vad ni ska göra. Har ni sett vilka smaskiga frukter? Att ha prova lite, va? Vi provar. Ja, det gör vi. Du först, då. Och jag sen. Jättegott var det. Ingrid Marie kallar vi det för. Ja. Ja, men du klarna lite här, va? Ja, eller någonting händer, va? Ja. Alltså, de åt av frukten. De tyckte det lät spännande att bli som Gud. Ja. Men vet ni vad? De blev smittade av något konstigt virus som gav avundsjuka, själviskhet, girighet, sjukdomar. Och plötsligt hörde de att Gud ropa på dem. Adam och Eva, var är ni någonstans? Har ni gjort det? Nej. Jag som vill att ni skulle leva tillsammans med mig. Kom fram, nu får vi prata om det här. Hallå? Men det var faktiskt någon som lurade. Det var någon som lurade oss, ja precis. En ormen var det. Ja, vet ni vad? Nu måste jag säga till er att gå ut ur den här fina trädgården. Ni kan inte vara här längre. För det finns ett träd här som heter livets träd. Och äter ni av det, då kommer ni alltid att få vara avundsjuka, giriga och sjuka. Och jag vill inte att ni ska ha det så i all evighet. Nu får ni gå härifrån. Det var ju verkligen synd att Adam och Eva gjorde så här. För nu har de liksom missat målet. Nu när synden har kommit in i världen. Men det var ju en bra bok, alltså, vad spännande. Och den vill inte låta sig sluta läsas. Jag tar en till bok. Vilken ska jag ta? Jag är inte särskilt törstig. Mos, jag är inte särskilt hungrig. Rut, nej, har inget rutigt på mig. Jag gillar domare. Ishockeydomare, de är jättebra. Spännande. En ulltus. Bra att ha. Tror jag. Precis. Fotbollsdomarkort liksom. Gult kort. Rött kort. Ja, men perfekt. Domarboken, den berättar om att Gud sände domare till folket för att hjälpa människorna hitta tillbaka till Gud igen. För Gud, han ger aldrig upp. Han hade ju lovat att älska människorna i all evighet. Och en av domarna, han heter Gideon. Alltså, jag lever här i Israel. Men det är någonting så förfärligt som har hänt. Det har kommit ett jättestort folk som heter Midjaniterna. Och de vill liksom ta över vårt land. Jag vet nog vad det beror på egentligen. Det är för att vi, Guds folk, har vänt oss bort ifrån Gud igen. Vi gör det hela tiden.
och nu kommer det här folket och vill ta oss. Oj, oj. Alltså jag, de har tagit våra skördar också. Vad ska jag nu baka bröd av? Ja, där finns lite ax. Jag tror jag sätter mig här borta. Jag går på den här vinpressen. Trampar ut lite axar så jag har någonting att baka av. Gud är med dig, du modiga krigare. Va? Ja. Skulle Gud vara med mig när det ser ut så här? Nej. Nej, jag tror inte det. Du ska rädda folket från midjaniterna. Ska jag rädda folket från midjaniterna? Nej. Hur ska det gå till? Oh. Oh. Ah, förresten, hur vet jag att det är Gud som har talat till mig då? Jag måste testa Gud lite grann. Gud, jag testar dig lite. Jag har en liten ulltuss här. Jag lägger den på marken här. Och imorgon när jag kommer ut så vill jag att min ulltuss ska vara alldeles blöt. Men marken ska vara alldeles torr. Om det är så, Gud, kanske jag tror att det är du som har talat till mig. Det är alldeles torrt på marken. Hur har det gått med min ulltuss, tror ni? Åh, den är full med vatten. Nej, Gud, jag är inte riktigt säker än. Jag gör det en gång till, Gud. Och nu vill jag att ulltussen ska vara torr. Och att marken ska vara våt. Oj, vad plaskigt det var idag. Hur tror ni det har gått för min lilla ulltuss? Den är alldeles torr. Det är Gud som har talat till mig. Nu ska vi vinna över midjaniterna. Jajamensan. Jag samlar ihop soldater. Och vet ni vad? Jag får ihop 32 000. Ja, midjaniterna var ju fler då. Men 32 000, det är inte så dåligt i alla fall. Det blir bra. Du har för många soldater. Nej, men vad säger du nu, Gud? Har jag för många? Vad ska jag göra då då? Låt dem som är rädda gå hem. Det kan väl inte vara några som är rädda, eller? Vet ni vad? Det var 22 000 som var rädda. Hur många blev det kvar då? Va? Jag hade 32 000 från början och så blev det 22 000 som gick hem. Hur många blev det kvar? Ja. 10 000. Ja, det är ju ganska många i alla fall. Det kanske går bra det med. Du har fortfarande för många soldater. Nej. Va? Och vet ni vad Gud sa till mig då? Jo, då sa han att jag skulle ta ner de här 10 000 till Jordan, floden. Och så skulle jag be dem dricka vatten. Och de som böjde sig ner och lapade som en hund skulle jag ställa på ett ställe. De som böjde sig ner och tog vatten i handen och drack skulle jag ställa på ett ställe. De som bara hade tagit vatten i handen, de var 300. Och då sa Gud till mig att de 300 skulle jag ta med och strida mot midjaniterna. Men vet ni vad Gud sa? Han sa ju så här: Gideon, det är ju inte du och dina soldater som ska vinna det här kriget. Det är ju jag, sa Gud. Det är därför det inte ska vara så många, så ni ska förstå att det är jag som strider för er. Ja, nu ska jag inte berätta vidare. För nu får ni läsa själva i domarboken vad som hände sen. Jättespännande! Man får läsa om hur Gideon, 300 soldater och Gud skrämmer bort det här stora folket. Ja, jag får verkligen läsa vidare här. Kanske ikväll. Undrar hur det gick. 300 man, liksom. Det är lite, va? Ja. Kanske blev en bra actionfilm av det senare. Sam, nej, honom känner jag inte. Kung nummer ett. Han tar. Vad har han att säga? En kniv och ett barn. Nej. Va?
Här möter vi kung Salomo. Salomo, han var väldigt vis. Och hans vishet var vida känd runt omkring. Så många människor kom till Salomo för att få hjälp. Och en dag så kom det två kvinnor med ett barn gående. Jaha, vad har vi för problem här nu då? Kom här nu får vi se. Det här är mitt barn. Nej, det är mitt barn. Nej, mitt är det. Det är mitt. Alltså, vad är det som har hänt här då? Nu var det så att de här båda kvinnorna gjorde anspråk på samma barn. För en av kvinnornas barn hade dött. Okej. Jaha, så är det. Så att du säger att det där är ditt barn. Och du säger att det är ditt barn. Problem. Vad gör vi nu? Ta hit den där lilla ungen här nu. Så delar vi den mitt i tu. Så kan ni få varsin del då, eller hur? Eller? Ja, gör det rättvist. Ja. Nej, du får ge den till henne. Du kan inte döda barnet. Ge den till henne. Jajamensan, nu vet jag vem som den riktiga mamman är, ja. Varsågod. Ta hem ditt barn igen. Tack, mitt älskade barn. Åh, tack. Och här fick vi ett prov på Salomos vishet. Nu fick han ju reda på vem den riktiga mamman var. Hon ville ju inte döda sitt barn, såklart. Det var tur det där. Jag höll på att stänga in boken där alltså, ett tag. Oj. Han var vis alltså. Kanske borde jag... Ja. Blå är ju lite av en favoritfärg faktiskt. Då går jag vidare och tar... Yes, står det. Yes. Det tar. Okej, Jesaja står det. Till barn. Vadå? Som Gud sände. De ville tala in hopp i människornas hjärtan. Så att de inte skulle glömma bort vem man var. Och tala in, berätta för dem, påminna dem om alla löften som fanns från Gud. Ja. Det är jag som är Jesaja då. Gud har faktiskt talat till mig och sagt att ett barn blir oss fött. En son blir oss given och på hans axlar ska herradömet vila. Hans namn ska vara underbar i råd. Väldig Gud, evig fader och fridsfurste. Det sa han. Åh, spännande Jesaja. Undrar vem du pratar om. Apokryferna. Luke. Han från Star Wars. Härligt. Nej, det var Lukas. En fisk. Men vad betyder det? Nu har vi kommit in den andra delen av Bibeln, Nya testamentet. Nya testamentet berättar ju om Jesus som Jesaja profeterade om. Jesus som skulle komma, leva här på jorden och visa vem Gud är. Och Nya testamentet handlar ju om Jesus och hans uppväxt och det uppdrag som Jesus har här på jorden bland annat. Oj, yes. Och vad varmt det här var. Och ni har suttit här hela dagen när ni varit här och lyssnat på mig. Va? Och jag ser att ni är hungriga och trötta. Men innan, lärjungar. Vi kan inte skicka hem folket utan att de får i sig lite mat. Och har ni några pengar så ni kan gå handla? Nej, men vet ni vad?
kan ni gå och kolla om det är någon som har lite mat som vi kan samla in, som vi kan dela ut sen. Kan ni gå runt och fråga där nere? Fick ni in någon mat? Ja, jag mötte en pojke där nere som hade lite bröd och fiskar. Oj. Ja, men titta här. Och bröd och någon liten fisk. Ja, men det är väldigt många människor här. Ja, kom. Gode Gud, välsigna maten. Amen. Nu kan ni gå och dela ut. Wow. Titta. Ska du ha lite? Och vet ni vad? Blir det någonting över så kan ni väl samla in det. För det är ju, vi får inte slänga något. Det är onödigt. Har alla ätit sig mätta? Oj! Titta! 12! 12! 12 korgar över! Halleluja! Så fortsätter Nya testamentet och berättar om hur Jesus levde och dog för oss. Hur han uppstod och for till himlen. Och hur för första församlingen bildades. Och alla de som tror på Jesus. Och sen kommer alla apostlarna här som skriver brev till de olika församlingarna. Jag fick ett infall. Jag tar den sista boken. Den är också blå. Uppenbarelseboken. Skramlar härligt. Massa guld. Jag är rik. Vad betyder det? Ja, sista boken i Bibeln är Johannes uppenbarelse. Johannes, han får se syner rakt in i himlen. Och han tycker att det är så vackert. Det ser ut som att det är guld allting. Gator av guld. Och vad vackert det är. Men det slutar liksom inte med Johannes uppenbarelse. Utan det är ju så här att Johannes, han ser in i himlen och säger att det kommer någonting mer för oss allihopa. Även om det är sista boken i Bibeln. Så är det ett löfte om att den som tror på Jesus ska få uppleva någonting mer. Ja, vi väntar på att Jesus ska komma tillbaka igen. Jag kommer snart. Amen. Nu är det ju så att ni har fått se lite smakprov av Bibeln. Jag vet inte hur gammal jag var, men någon gång så fick jag lära mig en sång för att komma ihåg alla bibelböckerna. Är det någon här som kan den? Det börjar så här, 5 Moseböcker komma. Nej, vi ska se om vi får upp den på väggen här så ska ni få sjunga med. För det är jättebra att kunna rabbla den här sången om man inte riktigt vet. Om man ska läsa till exempel profeten Hosea, var någonstans i Bibeln hittar man Hosea till exempel? Och har man då den här sången i huvudet, då kan man hitta den ganska snabbt. Och melodin är? Melodin är ett... Stilla barnahjärta, kan det vara den gamla sången? Kommer den här? Den, ni som är lite mer gråhåriga, kommer ihåg den kanske? Yes. Ja, jag ser det. Okej, är ni med då? 5 Moseböcker kommer Josua domar ut. 2 Samuels och kungars, 2 krönikor till slut. Sen Esra och Nehemja och Ester rullar fram. Och Neb och Davids salmer har växt på samma stam. Så har vi ordspråksboken och så predikaren. Så kommer höga visan, ja, största kärleken.
Jesaja, Jeremia med klagovisorna, Hesekiel och Daniel, jag läst profeterna, Hosea, Joel, Amos och Badja är så kort, och Jona, Mika, Nahum får inte komma bort. Habakkuk och Sefania och Haggai möter vi, och hittar vi Zakaria och sist och Malaki. Så tar vi nya. Eva. Eva gamla. Kommer nya. I Nya testamentet finns vatten för vår törst. Matteus, Markus, Lukas och Johannes kommer först. Apostlagärningarna och Paulus romarbrev. Vind jag åt många Holland skrev. Galatien och Efesus, Filippi och Koloss, två gången för Nike och två Timoteus. Ja, Paulus brev till Titus och Filemon och Snott, och brevet till Hebreerna av orsen han vi fått. Sen är ett brev av Jakob, av Petrus och... Hallå, vad händer nu? Vi får inte vara så snabba. Sen är ett brev av Jakob, av Petrus och vi får, och tre är av Johannes och Judas kommer så. Sitt nu uppenbarelse, boken underbar, för allt vi tackar Herren som är och blir och var. Den kan ni utantill nu, va? Den är bra att kunna utantill. Då kan man hela Bibeln. Förra veckan, förra söndagen, pratade Örjan lite om att vi skulle jobba lite med Bibelns uttryck med olika sinnen. Och då hade han en liten frågesport vid borden. Och idag har vi haft drama som är ett sinne. Och nu har jag tänkt att vi skulle göra en liten frågetävling. Jag ska inte bara hålla mig till det vi har läst i första Mosebok, utan jag tar lite från hela Bibeln idag. Så får ni se att oj, det där vill jag nog veta lite mer om. Det var så här att före jul i min klass så läste jag Marias lilla åsna. Om en åsna som får vara med om när Maria och Josef färdas till Betlehem och får barn. Och sedan sista dagen så läste jag julevangeliet. Och då var det en pojke som frågade, ja men åsnan då? Står inte den med? För åsnan var ju rätt viktig i vår berättelse. Och då fick jag säga att... när man skriver så kanske man berättar om ett djur som ser på eller någon annan som ser på. Men det kanske inte alltid står allting i Bibeln precis exakt så. För man försöker förklara det på olika sätt. Så när vi har den här frågesporten så kanske du tänker på att oj, det där trodde jag att det har stått så. Men det kanske inte gör det alltid. Utan man kanske får lite sådär aha, som den här pojken fick nu, att stå inte om åsnan. Det är så här att jag kommer säga meningar som är sanna eller falska. Och för att det ska vara lite lätt för er att se, så är det så att, att du behöver stå upp för den här leken. Och du ska hålla upp höger hand om det är sant, mot fönstret alltså. Och om det är falskt så är det mot andra fönstret. Det är fönstret åt båda hållet, kommer jag på. Det var inte så bra att säga mot fönstret. Men du kan titta där, för S betyder ju sant och F falskt. Vi gör en test först då. För det här var någonting som Lotta sa idag på dramat. Vad tänkte Gud om alla ting när han hade skapat dem? Hon tittade ju på människorna där, Gud. Att såg Gud att det var gott? Är det sant eller falskt? Då håller alla upp sant, för det är ju sant att Gud såg att allt var gott. Nu är det så att framöver, om man svarar fel, då får man sätta sig ner. Men nu kommer lite påstående. De här, fortfarande kommer det här berättelsen som var här framme om Adam och Eva.
Det berättas om att de var olydiga mot Gud genom att äta av förbjuden frukt. Varför gjorde de det? Var det för att det inte fanns något annat att äta? Och det är falskt, ja. För det var ju så att det fanns ju massa annan frukt. Det sa ju Adam och Eva. Oj, vad mycket frukt det finns här. Man får välja om man vill sätta sig. Men man får hålla koll på hur många gånger man svarar fel då. Nästa. Det här har vi inte pratat om idag. Men på berget Sinai gav Gud de 10 budorden till Mose. Det är sant, ja. Mose fick 10 Guds bud. Goliat var en filisté. Det är sant, Goliat var en filisté. Nu tror jag en del tänkte på David när ni hörde Goliat. Det var ju David och Goliat. Jona försökte undvika att fara till Nineve därför att han tyckte att båtresan var för dyr. Nej, det var ju falskt. Han tyckte ju inte det var för dyrt, utan han visste ju att om han åkte dit så ångrade sig folket, och då ångrade sig Gud, och det tyckte han tyckte att de skulle straffas. Nu kommer nästa. I Betlehem föddes Jesus. Men vad var Betlehem mer känt för? Var det att det var platsen där Maria föddes också? Ja, det är falskt, ja. För det var platsen där Jesus släkt kom ifrån. Men det var inte Maria som föddes där. Nästa. En romersk officer sa en gång till Jesus att inte komma till hans hus utan bara säga ett ord så skulle hans tjänare bli frisk. Jesus sa till dem som stod omkring att han var imponerad av den officerens uppfostran. Uppfostran. Ja, det är falskt, utan han var imponerad av den officerens tro, var det ju. Man får lyssna noga. Varför blev lärjungarna så förvånade när Jesus ville tvätta deras fötter? För att normalt skulle tjänaren tvätta gästernas fötter. Det stämmer, det är sant. När Jesus dött lades hans kropp i en grav i klippan. Vad hände därefter? Var det så att lärjungarna ställde sig på vakt utanför graven? Det var falskt, ja, för det var en stor sten som rullades framför ingången. Den sista nu då. Vad hände på pingstdagen? Var det så att Jesus for till himlen? Det var falskt, för det var då lärjungarna fick den helige ande. Bra jobbat. Nu får ni sätta er ner. Tack. Jag hoppas du blev lite mer inspirerad av det här dramat. Att kanske att, oj, det där måste jag läsa lite mer om. Det var länge sedan jag läste. Ord har vi ju sjungit om lite i sångerna. Guds ord. Och ditt ord. Ord kan ju såra och göra oss ledsna. Men ord kan också göra oss glada. Och lysa upp som ljus. Ord kan trösta och hjälpa. Ord kan visa vägen. Och precis som djuren lever, blommorna lever och vi människor lever, så finns det ord som lever. Det står att Guds ord lever. I Hebreerbrevet står det att Guds ord är levande och verksamt. Och när vi läser och hör berättelser från Bibeln, då talar Gud till oss genom hans ord. Och vi får lära känna Jesus, han som är ordet. Det är Jesus som lever, och Jesus är vägen, sanningen och livet. Vi ska be tillsammans. Hjälp oss, Gud, att förstå dina ord. Tack för att du talar till oss genom Bibelns ord. Och tack att vi får veta mer om Jesus genom att läsa i Bibeln. Och hjälp oss att ta vara på det vi läser och hör.
Hjälp oss Gud att förstå dina ord. Tack att vi har fått ditt ord att läsa. Amen. Vi ska läsa den här minnesversen en gång till. Om ni nu kommer ihåg vad det var för någon. Den kommer nog på tavlan, men jag hoppas ni kommer ihåg den. Ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Och jag tänkte läsa den översättningen ur Message också, som flera läser hemma nu, vet jag. Då står det så här. Dina ord lyser så att jag ser var jag går. De kastar ljus över min mörka stig. Och vi har kanske mer ficklampor eller så än lyktor när vi ska kolla vägen när det är mörkt. Eller sätter på lampor eller så. Men precis som ficklampan eller lampan fungerar, att ditt ord är mina fötters lykta. Vi ska sjunga några sånger och upphöja Gud. Det funkar nu med texten och allting här. Guds ord står kvar. Också en sång som är hämtad från en musikal från 80-talet. Och det står, ser ni lite längre ner, liksom regnbågens färger till tröst efter en regnig dag. Och då tänkte jag på när Gud satte upp regnbågen som ett bevis på att Gud aldrig skulle låta en översvämning komma över jorden någon mera gång till Noa. Nu tog vi ju inte med Noa här, men ni kan berättelsen om Noa tror jag också. Så fantastiskt löfte som Gud har gett oss. Och det här ordet, Guds ord, Bibeln, kommer alltid att finnas kvar. Om allting annat rasar omkring oss så står Guds ord kvar. Vi testar den här, får vi se. Ska vi köra lite sånt, Benjamin? Den ligger där. Lite rassel till där. Det här är en samba. Vi kan köra så här. Ja. Det ska aldrig försvinna, alltid stå kvar. Det ska aldrig försvinna, alltid stå kvar. Liksom regnbågens färger till tröst efter en regnig dag. Det ska aldrig, aldrig försvinna. Nej, det ska alltid stå kvar. Det ska aldrig försvinna. Alltid stå kvar. Det ska aldrig försvinna. Alltid stå kvar. Liksom regnbågens färger till tröst efter en regnig dag. Det ska aldrig, aldrig försvinna. Nej, det ska aldrig stå kvar. Guds ord står kvar. Vi tar en också, vi vill tillbe honom som har gett oss ordet. Jag vill tillbe dig min Herre, låt oss få lyfta den här sången. Ska vi stå upp tillsammans? Du är värdig all min sång, för jag vill ge dig pris och ära och jag vill söka dig ännu en gång. Vi kan söka honom i Bibeln och hitta honom där faktiskt. Jag vill tillbe dig min Herre, du är värdig all min sång. Jag vill ge dig pris och ära, söka dig ännu en gång. Du förtjänar allt jag äger, du gav allt du har till mig. Jag vill tillbe dig min Herre, nära dig. Halleluja.
älskade du en gång. Du förtjänar allt jag äger. Du gav allt du har till mig. Jag vill tillbe dig, min Herre, nära dig. Halleluja. Halleluja. Jesus, att du har gett ditt liv för vår skull. Tack att du har offrat dig på korset för att var och en som tror ska få evigt liv. Tack att vi som har tagit emot dig, vi har fått evigt liv. Och tack att du vill ta emot alla som kommer till dig, Herre. Tack att du älskar var och en av oss människor. Tack att du ser till oss var och en, att du är med oss var och en. Du ser vad vi går och bär på. Du, tack att du vill möta oss, möta det vi bär på, Herre. Tack att du svarar på våra böner. Jag tackar dig, Jesus, för din kärlek. Amen. Jag tänkte att vi ska sjunga välsignelsen tillsammans. Välsigne dig och bevara dig. Låt sitt ansikte få lysa över dig. Vänd ditt ansikte mot dig och ge dig fri. Herren välsigne dig. Låt sitt ansikte.
Så kom gärna fram och prata med någon av oss eller någon annan du har förtroende för, så hjälper vi dig att be för det. Tack för att ni kom hit. Och tack för alla som hjälpt till på olika sätt. Vad vi än känner.